nu, Janne? Ja, så har jag även uppflyttningsserien Emil Patsasvenskan kickat igång. Och vi är på Sörforsvallen och där mötte Luxta Selånger. Det är inte ofta jag står och pratar med en sjumålsskytt, men Samuel Keflit. Sju baljer idag när ni vinner med 12-0. Ja. Var det något mål som du tyckte var extra snyggt? Uff, jag måste komma ihåg dem. Eller var frilägen de flesta? Frilägen kanske det var, den här andra. När du stannade på mållinjen? Precis, när jag stannade på mållinjen och väntade in han. Han trodde han kanske hade en liten chans att ta den, men det var omöjligt. Så det var kul faktiskt. Jag trodde det första gången jag gör 7 mål i en match. Vad jag minns i alla fall. Men var det taskigt av tränare Paul Thompson att byta ut den när det var en halvtimme kvar? Jo, minut 60 han ropade på mig. Jag trodde jag skulle byta position först. Men då sa han, nu är det färdigspelat, kom ut. Du får inte göra mer mål. Men så är det ibland. Var det några krav från Selånger att de inte ville spela vidare om de vågade vara på planen? Jag tror det var tränaren som sa byt ut 22an, annars spelar vi inte mer. Han kanske hade spelat på oddset att du skulle ha 7 mål, sen fick det vara bra. Ja, precis. Nej, skämt åsido, det var bra match faktiskt. Vi spelade riktigt bra, spelade som vi skulle göra, kom i ytorna, pressade bra hela laget, vann mycket. Jag tror det var 2 eller 3 gånger de kom förbi oss när vi pressade dem. Så helhet så får vi en godkänd insats. Ja, som sagt 12-0 är inte varje dag man vinner. Dösen är fullt alltså. Ja, nu är vi hungriga. Efter sund. Ja, men det är 4 poäng efter. Ja. Och de måste tappa 1 poäng då, samtidigt som ni måste gå ren. Men vi känner ihop det på målskillnaden idag om inte annat. Ja, just det gör vi ju. Mm. För hamnar på lika poäng så var väl det här en fördel. Ja. Ni gick ju bom här, ni hade ju 12-1 mot Medskogs, men då blev vi de uteslutna. Ja just det. Så då försvinner ju de målen. Ja, målen men, också. Men då tror jag du bara gjorde 2 mål den matchen, så att det, ja, det var ingen fara för skytteliga. Nej då, det är 2 mål, det är ingen fara, vi fixar nästa match. Ja. 2 mål. Ja, vi grattar 7-målsskytten Samuel Keflit till 12-0-segern mot Selånger. Tack så mycket. Då får vi se då hur långt det läcker för Luxta. Ja, vi får se. Nästa har vi Sidsjö. Sidsjö Börde borta och sen har ni Kuben hemma. Ja, precis. Så det blir och sen ska det avgöras förhoppningsvis mot Sundar om inte de är för långt från. Ja. Ja, det blir spännande. Ja, det blir spännande. Vi får se hur det går. Grattis, Samuel. Tack så mycket.